Vi är glada för att du är på igen, sitter hemma och du har akkurat stekt vafflar, skjønner jag. Och kaffen står framme. Hjärtligt välkommen är du till Country Gospel-programmet här på Älvenes. I den tidigare gamla Älvenes-restaurangen. Och som också har varit en, här har det varit skola en gång. Och det har varit tillhört en stor fabrik, Älvenes-fabriker. Tidligere også. Jeg bare setter den der så lenge. Så du er alltid velkommen når vi arrangerer noe hit her. Og vi er glad for så mange som mulig kan ta veien. Vi kjører vel noen minutter. Og vi kommer til å synge et par sanger. Og jeg håper at du elsker de sangene. Og vår tilbakeblikk på det vi har gjort. Så i dag så hørte jeg faktisk igjennom den første CD-en jeg og Lena gjorde. Og jeg ble litt imponert av tre sangene. Det er liksom, det er sånn at man, når man legger det til siden og tar opp det senere, så ble til og med jeg litt imponert. Imponerad av mitt eget. Eller speciellt av det Lena hade skrivit där den hon skrev ju bland annat en kärlekssång till mig också. Så det var ju inte, det är inte dåligt bara det. Det var inte bara den sången som var fin. Men för dig som ser på så kan du beställa CD:er på denna kanal. Och vi kommer till att synge säkert en eller två ifrån den första CD:en också. Vi har 8 CD:er, olika CD:er. Så du har ju något att välja mellan. Plus 2 jule-CD:er. Så välkommen till Gars. Ja, nu är jag här. Och det är riktigt som du säger att vi ska stå på här ungefär en timme och sjunga och spela och så ska du få dela ett ord till här och så ska vi be lite grann för både de som sitter här och för dig. Så att har du ett bönämne så får du gärna sända det in. Vi kan också ta emot ett bönebegär efterpå och ta med i ett annat program. Men just nu så är vi uppkopplade på livestreamen här. Så vill du komma med ett bönämne så kan du gärna sända det bara som ett meddelande där. Så ska jag titta på det strax. Så kommer vi till att få en par vittnesbyr. Ja, det blir spännande. Är någon här som vill komma med ett kort vittnesbyr på? En, är det fler? Två, ja. Vad härligt. Får vi kanske äta Knut då? Blir du helbredad för allergi då? Jag kommer att ta det efterpå. Jag ska sjunga en sång. Det sker saker, Gud gör under idag. Det är fantastiskt. Vem sång vill du ha? Och vem ska man komma till om inte till Jesus? Så det tänkte jag att jag skulle sjunga den sången, Kåre. Okej. Okay. Gör som du vill, för det gör du lika väl. Är det så? Du säger det. Ja, men du får min välsignelse. Det. Ja, det var väldigt snällt. Jag vill inte kontrollera dig, jag. Inte i allt. Nej. Nej. Till Jesus heter sången. Det är alltid teknisk som är härlig. Ja, I love tekniken. Så är det när det är live. När sången känns svår att sjunga. När livet dig tynger ner och stegen du tar känns tunga och du ingen ljus ni ser, till vem ska du gå när du känner dig så? Till Jesus, ja till Jesus, han
lyfter dig upp och han ger dig hopp. Till Jesus kan du gå. Till vem ska du gå när du känner dig så? Till Jesus, ja till Jesus. Han lyfter dig upp och han ger dig hopp. Till Jesus kan du gå. Låt honom dela din börda när livet känns tungt och hårt. Han vill ta dig vid handen när du har svårt att gå. Ja, till Jesus. Han lyfter dig upp och han ger dig hopp. Till Jesus kan du gå. Till vem ska du gå när du känner dig så? Till Jesus. Ja, till Jesus. Han lyfter dig upp och han ger dig hopp. Till Jesus kan du gå. Dina bördor han lyfter om. Han vill göra allting bra. Allt blir till det bästa denna dag. När du blir sviken av andra, när din röst aldrig blir hörd, när tankarna vilse vandrar och nattsömnen din blir stör. Till vem ska du gå när du känner dig så? Till Jesus, ja till Jesus. Han lyfter dig upp och han ger dig. Till Jesus kan du gå. Till vem ska du gå när du känner dig så? Till Jesus, ja till Jesus. Han lyfter dig upp och han ger dig hopp. Till Jesus kan du gå. Ja, han lyfter dig upp och han ger dig hopp. Till Jesus kan du gå. Mästaren det, Lena. Ja, jag tror att det är viktigt att vi verkligen får med oss det här att vi kan komma till Jesus. Det är inte någon självklarhet, inte någon självföljning när man har det tufft. Då tänker det första, inte alltid man första man tänker på Jesus, utan man är så ockuperad av det här problemet. Inte sant? Man är liksom, det är som att gå genom dimma. Många gånger när problemen kommer över en så blir det som en dimma som du ska gå igenom. Men då är det viktigt att mitt i den här dimman då greppa tag. Det är ungefär som du skulle gå i riktig dimma. Du tar tag, känner att du håller i Jesus i handen. Han vill vara med i alla dagar i livet, också de tunga dagarna. Så det är inte bara det att när vi står här och är glada liksom och la la dio, så är Jesus med. En gång till. La, la, la. Mm. Ja, bra. Utan när det är riktigt tungt, det är på något sätt. Det var någon som sa det, att han hade blivit frälst genom att han hade läst en dikt eller en liten story som handlar om att det var en som gick på en strand. Har du hört den? Och när det blev tyngre och tyngre där, så gick det någon bredvid honom. Jesus gick bredvid honom, men så sa han: Jesus, när det var så väldigt tungt, då såg jag bara ett spår i sanden. Då sa han: det var då jag bar dig. Och det är ibland är vi i den situationen att det är så tungt som faktiskt Jesus måste bära oss. Men det han ville att göra. Han finns så personligen. Det är det som är så härligt, tycker jag, Kåre, att han är personlig. Det handlar inte om någon religion, utan det handlar om en person. Så att det är en väldigt stor skillnad på det, tycker jag.
Det är ungefär som jag skulle dyrka dig, bara ha en massa fina bilder på dig överallt. Och så, ja, det syns jag du skulle ha gjort. Kåre, så skulle jag dyrka dig och jag skulle gå fram och pussa på bilderna. Ja, men jag skulle inte känna dig. Men jag skulle aldrig ha hälsat på dig. Jag hade aldrig liksom haft någon personlig relation med dig. Det hade ju att folk skulle tycka att det var lite sjukt, va? Ja. Och, ja, lite. Ja, men vi har liksom accepterat den här religionen och alltihop och det här att det ska vara så. Men det är inte självklart, utan det är en relation. Inte en religion som vi står och pratar om här. Det är därför det blir så lätt och så skönt. Det behöver inte vara så märkvärdigt. Utan Jesus är mitt ibland oss här. Precis som om skulle han synas så skulle han se ut som någon av oss. Och sitta här kanske. Ja, men jag kunde ha varit ett ikon. Nej. Jo. Eller en idol. Det är väl det som man idoler till. Va? Ja, men det är ju populärt idag att ha ikoner. Och, inte många koner, men ikoner. Ja, precis. Och det är ju populärt och, bland annat. Ja, men jag tror att det finns folk som kanske har behov att materialisera. Man kanske vill ha en Jesusbild eller något sånt där. Det är ju inte fel. Men om det blir det som blir fokuset, då blir det allt som slår över åt en eller andra hållet. Sakramenter, vi må ju ha någon fler sakramenter att gå till. Nej, ja, men däremot så tror jag det kan vara hjälp för någon. Man kan tycka att det känns bra att ha nattvarden. Då är det väldigt fint, då ska man göra det. För då ska vi ju minnas vad Jesus har gjort för oss och så. Så jag säger ingenting mot det, men om man tror att frälsningen ligger i sakramenten, då är man lite på villovägar, tror jag. Utan frälsningen finns hos Jesus Kristus. Det står att han är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till fadern utom genom honom. Det är hans egna ord. Så att det får vi ju lita på. Så den sanna tillbedelsen, det gäller Jesus Kristus. Ja. Ja. Och fadern. Ja. Och en helig ande. Det gäller inte först och främst Maria. Nej. Mona. Där har vi ju också sett att det har funnits väldigt mycket helgondyrkan, om vi säger så här, man kanske inte tillber dem alla. Någon säger att de inte tillber dem, men de dyrkar dem lika väl på ett sånt sätt så att de tar väldigt mycket fokus. Och det är frågan om vi verkligen ska låta de helgonen få ta så mycket fokus. Utan vi ska låta Jesus få ta fokus. Utrolig och god att förklara du var. Ja, för jag tror det finns väldigt många fina människor som längtar efter att få en beröring av Gud och som använder sig kanske av olika sakrament och olika mötesformer och man upplever en frid i vissa tillfällen och man har lättare och tycker man att man kan be lättare om man är i ett visst sammanhang. Någon tycker att man ber mycket lättare om man står och hoppar och dansar och lovprisar Gud och någon tycker att man ska sitta i kyrkan och lyssna på en orgelmusik. Då liksom känner man att man... Men visst är det väl bra att det finns lite olika platser då att få möta Gud på. Det tycker jag. Så att jag tror nog också på... Jag tror inte på den här ekumeniken där man ska släta ut allting som några jobbar för. Men däremot så tror jag att det finns att vi ska välsigna för att det finns så många fina platser där man faktiskt kan möta Gud. Men det personliga mötet med Gud får man genom Jesus Kristus oavsett. Och han är ju på stranden, han är i skogen, han är i kyrkan och han är... Ja, i ditt vardagsrum framför din dator, din tv, där kan han också finnas. Jag tror väl också det att man, eftersom att det Luther, någon här känner gott till Luther, historien om Luther, så var han som gick emot den katolska, alltså den romerska katolska kirken den gången. Vissa bitar av den. Och vissa bitar av det, att det var inte sakramenten som frälste, men var tron alene. Och nåden. Tron. Och tron. Nåden, ja. Nåden det är ju nåden. Hans uttryck. Men enkelte går tillbaka. De går inte tillbaka till lutherdomen. Men de går tillbaka till den katolska läran. Nåden. Men jag säger, varför går man inte tillbaka till apostlarnas gärningar och apostlarnas lära? Ja, det är dit, ända dit vi skulle gå. För det var ju där Luther gärna ville gå. Men du menar också, Kåre, att det är betalt. Synden är betald. Jag är rädd för det. Och det var Jesus som gjorde det. Och han, Åge Samuelsen i Norge, han har ju skrivit en sång om det här. Okej. Okay. Som heter Det är betalt. Då kör vi. Det gör vi. Så för dig som ser på, så har vi den sangen på CD och
Den är på en CD som heter Dröm om änglarna och Jesus. Det är betalt. Önedoms och syndens träng trängs ner i skyll och gäng. Lovens bud kunde aldrig sätta fri. Men när allting hopplöst var hörs en stämme ren och klar, och till min själ hörte jag min frälse se. Ja, det är betalt. Ja, det är betalt. När en sjukdom och synd är betalt. Ja, det är betalt. Ja, det är betalt. Han på korset fick lida för allt. Ofta Satan sa det så: du kan aldrig himlen nå. Du har gjort för mycket gång på din väg. Syndelisten har blivit för lång. Har du en fel ett gång på gång. Men till min själ hörde jag i frälsesyn. Ja, det är betalt. Ja, det är betalt. När en sjukdom och synd är betalt. Ja, det är betalt. Ja, den är betalt. Han på korset fick lida för allt. Och mitt hjärte dömer mig, Jesus tar mig in till sig, och han ger mig sitt dyrbara ord. Och i min själ han kommer se, jag har sett dig verklig fri. Kom och ät och drick av nådens bord. Ja, det är betalt. Ja, det är betalt. När en sjukdom och synd, den är betalt. Ja, den är betalt. Ja, den är betalt. Han på korset fick lida för allt. Och så är du med. Ja, det är betalt. Ja, det är betalt. När en sjukdom och synden är betalt. Ja, det är betalt. Ja, det är betalt. Han på korset fick lida. Bra. Det var bra att klappa det här alltså. Syns det är dyktigt att applådera. Så att vi synger den sången nu så får vi ett vittnesbud. Vem vill vara först? Vill du? Jag kommer igen med en gång. Alf Håvik. Ja. Och det var en som ringte mig här om dagen sån. Vi har startat en ny församling, sa han. Har du det, sa jag. Och där är ingen hierarki. Där kan alla få sagt något. Hej. Ska jag börja då? Ja, varsågod. Ja, kära vänner. Det är gott att vara tillbaka här. Det skulle varit mycket oftare möter här, tycker jag. Jag vill berätta om två ting. Det jag har alltid trott på Gud så länge jag kan huska. Så länge jag kan komma ihåg så har jag alltid trott på Gud. Men det var en gång jag var förälskad för första gång. Och så blev det slut. Jenta gjorde det slut. Och det var på grund av att en vän av mig hade löjet om mig. Och det är ju inte pent. Men så blev det. Och då tänkte jag, finns det någon Gud? Då kom tvekan. Och då murte jag mig inne. Alltid när jag vill prata med Gud så går jag ut. Och jag bodde långt in i skogen. Och mina bröder var seilt till sjöss. Min syster var rest på Västland och gifta sig. Så jag var faktiskt ensam av barna hemma. Och då var det så att jag gick cirka, ja, sån cirka mellan 5 och 10 kilometer väck från där jag bodde. Och där var inte ett gateljus. Det var stjärneklart och jag såg alla stjärnor på himlen. Då kände jag att jag kom nära Gud.
Och så frågar jag: finns du Gud? Så la mig se ett stjärneskott, för det var ju så fin himmel, det var vinter. Och det var klar fin himmel. Och stjärnehimmel, alltså jag såg inte den blå himlen, men jag såg stjärne. Och just precis när jag hade frågat så kom det ett stjärneskott längs med hela horisonten. Och så tänkte jag, det kan bara vara tillfällighet. Och då bad jag tänkte liksom, la det komma ett till. Och då kom det ett stjärneskott till. Men du vet, jag var inte nöjd med det, för då tänkte jag bara tanken i huvudet. Det hade varit kul om det kom ett till. Och jammen kom det tredje stjärneskottet på samma plats, på samma steg, på samma, det varte lika länge. Och det, då tänkte jag det att, då visste jag det, jag visste ju att det fanns en Gud, jag visste att det fanns en Jesus, och då fick jag en bekräftelse. Så när ni har tvekan så ber jag dere ta en tur ut, fold deres händer, vänd er till Gud, var ensam där ute, så pröv att prata med ham och han når dig. Hvis du i ditt hjärte vill nå han. Det är helt säkert, det kan jag bevittna. Och så var det en annan ting, det är ju som med kärleken att av hotell så blir man ensam. Och då jag var ju ensam då och jag vill ju knyta det samman med dag till idag då, där jag fortfarande ensam. Men det har varit några tjejer inemellan, jag har fått 4 barn som jag är tacksam för. Och men nu har jag fortsatt ensam och så var det här för ett par månader sedan så gick jag ut på sån datingfirma som är så populärt. Ja. Och då sätter jag in en profil. Och då var det sån att jag tyckte det jag kände var att det var så mycket ensamhet, det var så mycket nöd där ute. Och så tänkte jag nej, detta är inte något för mig. För du fick mycket mail av russiske snygga damer som då efterhvert skulle ha några pengar för att komma till Norge eller Sverige. Men jag gick inte på det. Jag kände att det var tomhet. Det var lurerier, det var cheatings då, på engelska. Och det var många kristna som sa till mig: "Alf, kutt ut det där. Kutt ut det där." Men jag kände allikevel att jag skulle hänga kvar en liten stund till. För då kom det faktiskt ett erbjudande att hvis du kunde sända ut mail till alla användare, alltså nu var jag pojke, då kom alla mina mail till tjejer. Och då var det så att hvis jag kunde sända då ett low mail som det heter, så kom det till alla tjejer i hela världen, men de flesta brukare var då från Norden. Och så tänkte jag det att nu har jag chansen att vittna om Gud och Jesus. Och då tog jag och skrev en mail som jag har här i på telefonen, så hvis Kåre hjelper meg med telefon og holder mikrofonen, så skal jeg lese det opp. Ok, så på dating med Alf. Det skal jo være ordet. På dating. Ok. Så du sendte ut den? Ja, og da skrev jeg faktisk, i og med at de fleste er fra Norden, så skrev jeg kjære deg. Men så skrev jeg på engelska i början, og da leser jeg på norsk-svenska. Først av alt, hvis du ikke forstår norsk, så send meg noen ord, og du vil ha denne mailen på engelsk. Takk skal du ha. Og så skrev jeg da på norsk: ja, kjære deg, hva skal dette handle om? Jo, som dere vet, så dreier denne siten seg om love, altså kjærlighet. For meg så er den største kjærligheten at Jesus ga sitt liv på korset for oss alle. Følger vi Jesus, skal vi få allt andra i tillägg. Och så la jag till för min egen vinning då. Det jag önskar mig är kristna vänner, speciellt i Vestfold, Drammen och Østfold, som är då län i Norge, men också från Värmland, i och med att jag bor i Värmland. Och så skrev jag: men føler du att du vill ha en vän som mig, uansett nationalitet och var du bor, så var så snill och skriv. Tack för din tid, må Gud välsigna akkurat dig riklig denna dag och uke. Och kärlig hilsen Alf Daniel Håvik med fullt namn, men ska inte vara anonym när man vittnar om Jesus och Gud. Och det som var kul, det var att det är 1 miljon användare. Jag vet inte hur många du når ut, Kåre och Lena. Det är 1 miljon användare. Och 70% av dem är kvinnor. Det betyder alltså att det 700 000 kvinnor i Norden och hela världen fick den mailen.
Och i löpet av 2 timmar så fick jag cirka 500 svar. Och det som var lite kul, det var att jag fick svar från många från Finland som inte förstod ett kväck vad jag skrev. Så där ska Bernt få översätta detta till mig på finska, fan är finsk. Så ska jag skicka det en gång till och ska också skicka det på engelska. Men det som var lite kul var också, det var att jag fick en mail från en kvinna, hon var arg. Det stod bara 3 ord där. Go to hell. Kom där till helvete, stod det. Och då skrev jag tillbaka: tack för din hilsen. Du har helt rätt. Det finns ett helvete och det finns en himmel. Himlen är för dem som tror på Jesus och Gud. Helvetet är för dem som inte tror. Jag syns du ska ta och börja och be till Gud så du också kommer till himlen och inte till helvete. Tack för ditt svar. Så jag menar att vi är alla, jag tror vi alla är skapt eller född eller funtad på att liksom gå ut med evangeliet. Vi ska snacka om Jesus, vi ska snacka om Gud. Och dem som kritiserade mig för att jag var på dejt, det är helt i orden, men jag stod ut för jag kände att jag skulle vara kvar. Och så kom erbjuden att du kunde skicka mail till alla användare. Och det gjorde jag. Så, kära vänner, hvis ni tror på Gud, hvis ni tror på Jesus, så blir ni jättevälsignad om ni går ut med evangeliet till dem du omgås med. Det var mitt vittnesbörd, så tack för att ni lyssnade, och till er på tv och internet och på telefon. Var så snill och hänvänd er till Gud, icke till rus, icke till alkohol, icke till narko. Gå ut, se på stjärne och tänk att det är Guds skaperverk och du vill vara en del av det. Gå, ta ditt hjärte och ta det med till Gud och Jesus och be han att hjälpa dig. Det är bara han som kan hjälpa dig idag, ingen annan. Tack. Tack ska du ha, Alf. Mitt i leiting efter det helt annat så kommer en uppenbaring om den stora möjligheten att komma ut i media. Ja, alltså det är en fantastisk tid vi lever i, på gott och på ont. Så det är på gott och på ont. Tack ska du ha, Alf. Så var det en till som ville komma med ett vittnesbörd. Kom igen. Vi är fortsatt på lufta och det är bra. Jag är glad för det. Jag hoppas du talar svenska. Ja, jag pratar svenska. Kom lite närmare mig då. Jaha. Ja, det var så att jag vaknade en morgon och jag hade ont i hjärttrakten. Så därför så sökte jag läkare och jag hade fått hjärtflimmer. Och då kom jag in så som vad heter hon? Din fru Lena sa att jag kom in i en dimma. Och det var jag och rotade lite grann. Och jag bad mina vänner om hjälp i förbön. För jag orkar inte be själv. Sen så i fredags så var jag till doktorn och tog EKG. Och då talade hon om för mig att jag hade inte flimmer längre. Och då förstod jag ju att det var ju Gud som hade hjälpt mig. Han hade helat mig genom att mina vänners förbön. Så jag är så tacksam för att det var så att när jag fick flimmer så blev jag väldigt psykiskt nere. Jag blev väldigt deprimerad och sådär, så jag kom in i den här dimman. Men nu har jag kommit ut ur den igen och vet att jag är helad. Och jag känner mig så glad över att jag slipper att tänka på att jag har fel på hjärtat. Så jag är väldigt tacksam för Gud för detta. Tack. Tack ska du ha. Knut, du får komma hit och berätta lite. Det är ju någon år sedan nu. Det är väl är det 9 år sedan? Ja, det är 9 år nu, ja. Tiden går. Ja. Känner en på sig själv. Men jag syns du ser lika sprek ut nu som den gången. Du ser sprekare ut nu. Än första gången du kom här för 9 år sedan. Sprekare nu, ja. För nu har jag lagt av med tobaken. Ja. Det är 1,5 månader sedan. Jag har börjat få känt lukt. Oh, ja. Jag har inte känt på 55 år.
Och den hoste hade borte. Så det är... Men det är rökt 55 år. Så du har rökt i 55 år? Ja. En morgon jag stod upp och kokade kaffe och begynte att hoste och hoste. Och det var så aldrig mer. Och så rävde sönder cigarettpapi och ni såg en sop. Tyna. Då var det slut. Du bara hejven. Sen har jag inte smakt på det. Så nu hjälper frugan också och trappar det. Nå slutar du singa eller så? Ja, så är det. Men det är 9 år sedan. Du kunde ju nästan andas den gången. Nej. Du nästan inte puste. Du stoppade ju för var 20 meter. Ja, men det var väl så. Jag jobbade på radion i 25 år. Och så gick det med konkurs 3-4 gånger den sista gången. Jag tror det gick in på mig så mycket det att jag fick 2 hjärtinfarkter på 1 dygn. Låg i Örebro. Först låg jag i Karlstad. Och det var 3 kom in på dagen. Och så fick jag ett nytt på morgon 6. Och då körde jag med helikopter ner till Örebro. Det började med. Men det började vara att jag träffade en kåre. På en kväll på restaurangen. Och vi kom med tal. Pratade med varandra och tyckte han en intressant man att prata med. Och jag är bjuden hem. Och det bor ju på backen här. Och går vi drack när du drack vår te och jag drack kaffe. Och då begynte han att presentera Guds ord åt mig. Och det vet du var inte jag intresserad av. Men han fick ju bara prata och bad för mig gjorde något. Men när han bad för mig så sa jag, tog emot Gud. Eller Jesus. Och jag mente ingenting med det. Att jag tog emot Gud. Och det hjärtinfarkan. Ja, det var då det började. Jag var 4 gånger i Örebro. Med ballongsprängning. Och jag var nedskickad 5:e gången. Då fick jag besked att nej. Ingen visste du kommer flera gånger för dina blod är så tunn på vissa platser att det går inte att spränga längre. Och jag åkte hem. Tror jag får bara vänta på döden. Då var en kåre begynte att be för mig upp och göra det här. Om det var då tog emot Gud då. Jag trodde inte någonting på det här Gud då. Men och så säger du nog plötsligt huvudet mitt blir full av vatten. Ja. För du hade en whiplash-skade bak i nacken. Ja. En gammal skade. Mm. Och så bar jag den sjukdomsandan att gå. Mm. I Jesu namn. Ja. Och så säger du, hodet mitt blir full av vatten, sa du. Ja. Jo, så det skolplar liksom vatten och berkänt det. Svetten rann. Och men det gick på en minut och så var det borta igen. Och vi var färdiga med benga. Och Kåre åkte jag hem. Och... Jag jobbar, vi har ett kontor uppe på Jöker, alltså jag var på jämt och ständigt. Och det är 100 meter uppe där. Och jag både sitta på en kant där och vilt med 3-4 gånger. Och jag var så dålig att jag måste sitta uppe i trappan i ett tovåningshus. När jag skulle på toalett, jag måste sätta mig uppe där och vila. Ta tog ett sådant här spraygrej och vet du. För att hela handen i. Och första gången jag gick upp på morgonen, då gick jag rakt upp. Men jag tänkte ingenting på det där. Och jag gick upp på kontoret. Nej, gick rakt upp. Kände ingenting. Och då gick på ett par dagar och så sa jag till frugan. Det har hänt något speciellt med mig, sa jag bara. Jag har ingen ont i hjärtat. Och det blir lättare allt. Och så ringde jag till Kåre. Har du något jobb åt med Kåre, sa jag. Så jag kan hjälpa dem. Jo, man kom ner och sa, jag har jobb. Den trappan så går ner här ute. Det var 5-6 dagar efter sista operationen min. Eller ballongsprängningen. Den gjuta är när det är. Så Gud har varit inne och helbredat hela min kropp och min själ. Det är så ofattligt att du kan inte tro. Så jag började att tro ganska snabbt på Gud. Mm. Och det var start för det åkte. Och det över allt det var med några kåre. Vi var nere i Rekfjord. Ja. Där var vi 11 dagar och lärt mycket om att höra om Gud. Och uppe i Sunne var jag. Det döpte mig
Fyra stycken var vi uppe så vi där. Och jag blev med överallt. Så det var god tid går det. Mm. Ja, fantastiskt. Ja. Och vi var med också i bilolycka. Det var färre, jag var frälst. Och egentligen när jag började tänka efter det, så det var det som han var in på dagen. För vi var uppe i Möre, Kristiansund. Med bil och husvagn. Och där var det en stor tömmerbil som kom. Och kört färdig med. Och drog husvagnar mellan bil och släp. Slängde runt både bilen och husvagnar. Husvagnar, hon var... Det var bara bit av. Det var faktiskt ingenting kvar. Det låg ner på Gärre och runt. Bilen gick rakt in i Berghammar. Totalkvadrat. Jag och frugan rörde oss upp och så går vi ut ur bilen. Fantastisk. Jag hade en liten vippelskada där, men det var då jag fick den vippelskadan. Enaste jag fann fram, det var ett silverkors vi hade. Det låg mitt upp på vägen, det silverkorset. Det var en barndop eller konfirmation vi skulle ha på. Det fann jag på vägen. Sen var det spredt allt utöver. Så det första tecknet jag fick att det var Gud som gjort det med. Men det visste jag inte då. Det tänkte jag på efter jag var frälst. Att det är någon som står bak och stöttar oss. Så Gud är god. Det är aldrig för sent att ta emot den. Det är bara så dumt att vi inte tagit emot den länge för. Så är det. Han är jättegod. Och det är så gott när du står upp och morgon och lägger dig på kvällen. Att du har någon då. Du kan ju självfallet prata med kärringar. Men det blir ju samma uppat och uppat. Prata med Gud så. Så har du alltid någon jag pratar med. Och du får verkligen svar. Så är det. För 9 år sedan. Det var en märklig syn. Ja. När jag kommer ut om morgonen. Du hade backat den Mercedesen din långt upp i skråningen där. Och du bar dessa 30 kilo säckarna en under var arm av cement. Och du stävrar bort över och bar mer vatten och vi ska få den på revikor och så. Och det som var värst vet du efter på att skulle ha på kontroll i Karlstad. Det var överläkaren, jag kommer ju kan heta han är på hjärteavdelningen. Han skulle på röntgen, han gå in och se liksom vad det var. Och han, det första brevet jag fick han, det var att det var uppgivet för Örebro. Ja, att du var uppgitt, ja, uppgitt av lägen. Ja. Kommer det där så säger han att det finns ju ingen fel på det sånt. Han tror det var jättebra färg. Han var religiös. Han tror på Gud, den läkaren där. Så det var en liten diskussion där att mellan oss. Han trodde ju att det var Gud som hade gjort med. Men jag trodde inte på det, vet du, för det var ju inget frälst. Men han sa väl sånt att patienten har fått, det ser ju som patienten har fått nya blodårer, ja, men jag vet inte hur. Ja, nej. Så det är under så. Och efter det så har jag varit frälst hela tiden, jag tror på Gud och har det gott med mig själv. Så det är jättebra, ja. Fantastiskt. Ja, stort när han får bara det lukta. Lukta, för lukta det bara tobak. Nu luktar det kanske, stekar du köttbullar så känner du lukta. Ja, 1 kilometer undan. Ja, ja. Så du må inte sätta på middagen nå i närheten av Gökhöjda. För då kommer den. Och det var jättesvårt för jag var kock. Ja. Och det var jättesvårt, det med lukta. Smaken fick jag, men lukta hade inte när jag lagade mat. För när jag flyttade till Norge så började jag egentligen på OK-hotellet. Fröringhotellet. Men så började jag på radion där i stan. Så är det. Tusen tack. Är det bra? Ja. Ja, vi ger han en applåd. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Och det har varit fint, Lena. Ja, du är där, ja. Men i alla fall, glöm inte det här som har kommit fram nu. Stärke vittnesbörd alltså. Det är helt fantastiskt vad Gud gör. Han är sån för dig som sitter hemma där. Han är sån för dig som sitter borta där. Han är sån för dig som plötsligt håll på att säga dejtar dig in akkurat nu. Du tryckte på fel knapp och så kom du faktiskt in. Och så får du se de märkliga skapningarna här. Så, det var fint att få bilder av folk lite då. Det tycker jag också. Så, men glöm inte att det är din tur också till att kunna få denna helande. Vi ska be för helande här.
Det är ganska många som är inne och tittar nu. Mm. Det tycker vi är jättekul. Jag var uppe på livestreamen här och sände en litet meddelande. Så jag checkar den då och då, så att vill du skicka in ditt bönämne så kan du göra det där. Mm. Det var flera stycken nu inne. Det var jättekul faktiskt. Så vi är ju också lite samman med andra webbkanaler efterhvert. Plus att vi snart är ute på satellit. Det kommer till att ske. Vi ger oss inte på det. Men vad gör vi nu? Jo, nu synger vi en sång. Nu ska vi sjunga en sång. Ja. Precis. Och det blir vägen ner till 11 kåre. Har du funnit ut det? Ja. Mm. Det är en av de sista låtarna jag skrivit. Den sista låten, den får du inte höra. För den skrev jag för 4 dagar sedan och den heter Jag har aldrig gått i demme sko. Kanske han sjunger den här efteråt. Ja, jag tycker det. Kanske. Nej, jag har aldrig gått i demme sko. Heter den texten. Den kommer snart på TV också. Den kommer snart också på CD. Och på ny CD. Så har jag 2 texter till som jag inte har skrivit ner som jag har. Jag har också skrivit ett par stycken nya låtar. Ja, så det dyker upp något nytt för dig som frågar. Men många har inte den sangen här heller. Som heter Vägen ner till älva. Älva betyder något speciellt för mig beståndig. Naturen. Så när Alf han går 10 kilometer så går jag bara 3 kilometer ner här eller bortover. Eller in i skäven till älva. Och så sitter jag och nyter det samtidigt som Gud har uppenbart sig så många gånger genom naturen. Det största under, du kan bara gå ner. Eller du kan gärna gå och hålla på sig till blomsterpotta eller vad du vill. Och se på en blomma. Så får du se Gud i största mirakel du har sett i ditt liv. Som ingen människor, ingen forskare kan säga. Jo, de kan säga hur det liksom kunde bli till. Men inte hur eller akkurat nöjaktigt. För de kan inte skapa liv, de kan bara skapa kopier. De kan genmanipulera och stå på. Men det är helt fantastiskt vad Gud har. Jag vill gå denna vägen ner till älva, till en plats där jag finner fred och ro. Jag kan höra vinden viska i mitt öre. Bak skyen är det hopp om liv igen. Mitt liv har varit så ensam och jag längtat många gång till att se något annat liv där jag var regna med. Jag vill gå denna vägen ner till älva, till en plats där jag finner fred och ro. Jag kan höra vinden viska i mitt öre. Bak skyen är det hopp om liv igen. Varför är det sånt kan att leva här på jord? Varför är det så vanskelig att finna kärlighet? Jag vill gå denna vägen ner till älva, till en plats där jag finner fred och ro. Jag kan höra vinden viska i mitt öre. Bak skyen är det hopp om liv igen. Plötsligt kommer en stämme till mig som om vinden kunde tala. Men jag förstod det måtte vara den Jesus som jag hade hört om som liten. I
upp i det han ser. Jag älskar dig. Jag har en plan för ditt liv. Och en dag så tar han med orsken som jag tillbrett ett steg för dig att bo. Jag vill gå denna vägen ner till älva, till en plats där jag finner fred. Jag kan höra vinden viska i mitt öra. Bak skyen är det hopp om liv igen. Bak skyen är det hopp om liv igen. Ja, jag syns du, nu må du klappa en gång till så får du vara med på skärmen här lite grann då. Kom igen! Du vet att du är väldigt värdefull. Det må du aldrig glömma. Det finns ingen som kan ta din plats. Varken du som sitter där på tvn, eller på datan, eller på telefon din. Så glöm inte det. Och allt det du har hört ikväll, det är för dig. Det är tillägnat dig. För att du ska få en chans till att ta emot det samma som dessa folk har upplevt här. Både Knut och Monica, och för inte att snacka om vad också Alf har upplevt. Både med att evangelisera och för att ha gått igenom det som du har gått igenom genom livet. Och ingen kan slå sig på magen och säga livet har gått så lätt för mig. Tralalalalalalaj. Ingen! För du skjønner, vi är alla, har vi varit på avveje. Vi har varit på avveje för att vi är inte skapt till att vara alene. Vi är inte skapt till att vara människor. Vi är skapt till att vara samman med Gud som har skapat oss. Vi är inte skapt till att vara samma apekatter. Vi är inte skapt till det. För att jo, men du vet inte hur många kromosom de har. Du. Det är ju helt likt människa omtrent. Ja, men de har ingen ande. Det är skillnaden. De har ingen ande. Människan har ande, själ och kropp. Det är skillnaden. Så samma vad du och forskarna prövar att säga, likhet med djur är så utrolig. Likhet. Vi är närmast kanske grisen i något. Så är vi närmare schimpansen i andra ting. Och någon säger att schimpansen är på femårsstadiet och kommer inte längre. Jag vet inte vilket stadie du är på, men hör, du är en ande som bor i en kropp och har en själ. Guds stora skapning, och Gud har skapat djura för att det ska vara till en välsignelse för oss. Och för att visa hur stor han är. Och han skapade inte en fisk, han skapade miljarder. Han skapade inte bara ett slags djur, han skapade tusenvis på tusenvis för att visa sin välsignelse på samma jorda med blommorna. Och vet du vad? Han skapade dig. Men han skapade bara en av dig. Hallå? Han skapade bara en av dig. Och det är Kalle. Vi ska be för folket här. Både ni som tittar på här och ni som är här i salen. Så att vi bara böjer våra huvuden och så ska vi be en kort bön härifrån. Jesus, jag ber för de som tittar på och de som är här i salen i Jesu namn. Vi bara ber emot sjukdomar och all plågo som sitter på människor i Jesu namn. Vi bara går emot de här sjukdomarna i Jesu namn. Vi ber att de ska försvinna. Och du nämner inom dig själv bara den sjukdomen du vill ska försvinna i Jesu namn. Så begär vi att den ska försvinna. Och jag tackar dig för var och en här som längtar efter dig. Jag tackar dig för att när de säger ett ja till dig Jesus nu. Och då kan du bara säga inom dig, kan du säga ja Jesus, jag vill ta emot dig nu. Då blir du frälst. För de åkallar Herrens namn, då blir man frälst.
Jag tycker det är så fantastiskt, Kåre. Och en dag så kommer vi att, så kommer det vara slut på allt det här jordelivet och besväret och all dimma och alla vanskligheter. Och då kommer det bli ett totalt avslut på det onda. Och den dagen ser jag verkligen fram emot. Och en gång så satt jag och så skrev jag en sång. Och det är önskesång här ikväll också. Och den sången, en dag ska jag sjunga för er här. Som en sista sång i det här programmet. Och du har alltså chans också till att, skriva mail och ta kontakt med oss. Det här finns också på CD. Den här sången. En dag är det slut på all strid. En dag ska vi leva i frid. En dag inga smärtor finns mer, inga tårar man ser. En dag är det slut på all strid. En dag ska vi leva i frid. En dag inga smärtor finns mer, inga tårar man ser. En dag det finns ett hopp om evighet. Himmelska toner hjärtat av glädje rörs. En dag är det slut på all strid. En dag ska vi leva i fred. En dag inga smärtor finns mer, inga tårar man ser. En dag är det slut på all strid. En dag ska vi leva i fred. En dag inga smärtor finns mer, inga tårar man ser. En dag är det slut på all strid. En dag avslutningen här på ja. Den här tv-programmet. Ja. Och vi tackar alla er som har tittat på livestreamen här. Så för dig som akkurat nu har sett på. Det var 5 minuter kvar, ja. Så må du ta kontakt med oss. Du kan sända mail som vi sa. Du kan ringa. Telefonnummer kommer också på. Du kan ta kontakt med mig på Facebook om du vill. Cowboy-tvillingen Kåre Jonsson. Och det är sådana möjligheter, det heter på svenska, till att kunna få kontakt.
den som kom.